being scared? Hej och välkommen till den här nya videon. Jag vill bara påminna er att glöm inte att trycka på prenumerationsknappen och glöm inte heller att trycka på tummen upp om ni tycker om den här videon. Glöm inte! Var inte rädda att prenumerera! För att jag ser att det är många som kollar som inte prenumererar. Det kan nog vara för att ni tror att jag bara kanske inte... Jag kanske bara slutar lägga upp såna här videos. Men nej, det kommer jag icke göra. Jag kommer... Ja, min kanal handlar om att det kommer vara flera olika stilar av spel och ni får jättegärna kolla på dem just ni är intresserade över. Och jag är Alex och jag går upp och så... Vad är det här för något? Ja, du och jag är infekterad! Sing halleluja, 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 halleluja. Jag känner mig väldigt taggad inför den här eftersom att här finns det ju... Jag ska ju inte dricka blod eftersom... Oj. Ja. Jag gillar att vara infekterad. Oj, vad gör jag? Jag sitter fast. Nej, det gör jag inte. I've taken the camera. Vilken kamera? Hello. Men alltså, jag behöver ju komma till... de andra, för jag vill ju döda dem. Så... Där borta. Alltså jag hittar ju... Victory! Alltså herregud! Jag vill ju hitta dem, men jag hittar ju fasiken inte vart de var. Detten är detten, jag spelar som Rachel. Jag hoppas faktiskt att jag blir infekterad. För att jag kände att jag inte fick. Hallå? Yeah, what happened to me? Oh my god, jag är innocent! Innocent! You saw the afro? If... Hang the fucking suicidal cunt. And... Excuse me? Hans the pedophile. Excuse me, you must talk a good English. Oh my god. You're so quiet. Ja, varför är det tyst? För att jag vill inte prata med dig. Oh my god. Alltså jag fattar inte. På riktigt, jag inte förstår mig. Jag inte förstår vad jag... Jag har en kamera! Give me the shotgun, please. Hur vet jag då om den här är... Wait, what the fuck, bro? What the fuck, bro? Yeah, what the fuck, hur vet jag att du är en monster då? He should keep the monsters away! Oh my god, he's drinking blood. Down there. Oh my god, jag orkar inte. Jag vill inte dö. Hans hasn't been with us yet. Ja, dog. Oh. Yeah, wakey wakey. Ja. Wonderful. Ah, kom igen, kom igen. Vad i helvete! Okej! Det här, va? Det här var inte bra. How did I end up here? Vem är där då? Men... Ja, testa hur mycket du vill. Help your foot. Ja, ni. Det var allt för den här videon. Glöm inte att tumma upp den här videon om ni tyckte om den. Och glöm inte heller att tumma upp den här videon. Och prenumerera. Nu minns jag inte vad jag sa. Men. Så ses vi i min nästa video. Hej då! I am you.